Ajoj. Jag är ute och åker lite här igen. Så jag har satt dit bakskärmen med. Vart för att se lite halvdumt ut, men han fyller sin funktion i alla fall. Det gör han ju. Så det är huvudsaken. Så det var en rolig väg att åka på här. Var det. Så det var jävligt kul. Jag är på väg hem från jobbet bara. Tog den, men det var lite för bart på stora vägen. Så man kunde inte åka där någon vidare. Men här kanske det var bra. Fladdrig i skärmen. Här hade de grusat lite, men det är inga problem. Laxen på ganska så fint. Det är lite svårt att ta svängarna med en hand. Men fan. Det är fruktansvärt kul. Fruktansvärt kul att köra på. Är det. Så. Han ligger lite snett kedjan. Jag tror det är därför han har hoppat av för mig. Och kedjespännan ligger lite snett också. Men nu har jag fått hem nya kedjan. En 420 som jag ska och drev. Så jag ska göra om den där slungkopplingen och svets på ett annat drev på den. Till 420 och lika bak blir det ett 420. Får se då om det kan bli bra. Jag tror då att det kan bli bättre. Skärmen jag ska stå. Han fladdrar ju som fan när jag åker, så jag ska väl sätta några stötter upp. Så här. Eller om jag smir en plattjärn och sätter i den. Inuti så han blir stadig. För jag tror inte det blir så snyggt med någon stag upp. Jag har inte bestämt mig än. Jag har varit jävligt skallt åt näven och åka utan handske. Alltså vi får se. Men det ska bli kul att testa med nya drev. Och kedjan. Jag tror det kan bli jävligt stadigt det. För då kanske jag slipper att han hoppar av och dummer sig. Så får vi se. Om jag modifierar om den här kedjespannan. Då. Och här skulle man ju ha satt en liten plast. För den nöter det ju på plåten. Så jag har haft en liten slitplast och satt det. Eller en liten guide typ som kedjan går i då. Ja visst. Jag ska väl smyga vidare här med över så hörs vi för sen. Tack för att ni har kikat. Ha det bra. Hej.